Finalist. Nätverkskameror från Axis. Det har ju varit ett nära samarbete mellan Axis och Zenit Design Group som jag representerar. Och vi har jobbat periodvis väldigt intimt med att ta fram de här produkterna. Och fokuserat väldigt mycket på att inte glömma bort någonting i processen. Utan att hela tiden jobba med olika användarscenarier och användarförbättringar på produkterna. En framgångssaga där designen har bidragit till företagets marknadsledande position. Det hotfulla har vänts till trygghet och formen har blivit en naturlig bärare av varumärket Axis. Om man vill ha en produkt som är verkligen genomarbetad från grunden, då måste designen komma in väldigt tidigt. När man bygger själva konceptet, när man tittar på grundidéerna, då måste designen komma in. Och det har Axis då varit duktiga på att förstå, att vi måste ha in design väldigt tidigt skede i processen för att produkten i slutändan ska bli en bra produkt.